Vi ska nu göra en linögla på vinschlinan, exempelvis när man ska fästa en ny lina vid bromsskärmen eller om det har gått av och man måste göra en ny. Vi har vårt verktyg och linan. Ifrån krokspetsen där till precis framför ringen är det 24 cm om man vill ha som ett riktmärke. Jag kommer att använda cirka 40 cm där. Inte så där jätteviktigt på centimetern. Där gör jag ett skarpt veck. Och sen kommer jag gå in 5 cm bakom den punkten. Och då börjar jag med att mjuka upp linan ett par centimeter för att få in verktyget. Där. Matar på försiktigt. Följer linans inre ihålighet. Så se till att det blir korrekt hela tiden, men det är inga problem. Där kommer jag till mitt veck. Ut med verktyget. Ser ut så där. Då ska linan igenom. Plus ett extra varv. Så. Lägger den platta delen i den här kroköppningen. Så. Försöker trycka ihop den lite. Och när man den där lilla flärpen kommer då att göra det så att det är möjligt att den här glider över. Kommer den bara in så kommer det gå lätt. Nu är den inne. Mata på. Där kom den ut. Bort med verktyget. Så. Då ska vi putsa till längden där nere. Där. Så tycker jag är bra längd. Nyper jag åt hårt där nere och mjölkar linan bortåt. Så, då är den inne. Ingenting som sticker ut som man behöver putsa bort. Då har vi en stark och en bra linögla. Så där. Där är det klart.